Den 12 juli har vi möjlighet att fira mässa till minne av de heliga Louis och Célie Martin, Lilla Thérèses föräldrar. De blev ju helgonförklarade av påve Franciscus för några år sedan. Och har vi möjlighet att komma till mässan den här fredagen klockan 12 och fira mässan med pater Josef, så kan vi också frambära våra böner genom detta heliga par som helgon förklarades som gifta. Det första paret egentligen i kyrkans historia som blev helgon förklarade som gifta i äktenskapet. Men med tanke på de underverk som bekräftar att de nått saligheten i himlen med Jesus, vår frälsare, så kan vi lyssna på några av de vittnesbörd som har kommit som tecken på att de hjälper oss från uppståndelsens liv i himlen med Jesus. Jag ska läsa några berättelser för er som finns nedtecknade som bevis för att deras förbön har hjälpt. En av våra systrar, som nu är bortgången, skriver syster Marie Stephanie i USA, fick besök av en mor som bad henne om råd i fråga om ett tungt kors hon måste bära. Syster Delphine sa till henne: be Sankta Thérèse. Bara några dagar senare mötte denna mamma en äldre man utanför franciskanernas kyrka Saint-Pierre i centrala Chicago, och han sa till henne: ni verkar bekymrad. Kom till den här kyrkan klockan 3 idag. Då kommer en känd präst att sitta i biktstolen. Gå till honom och tala om vad det är som trycker er, så kommer han att hjälpa er. Den unga kvinnan gick som hon blev tillsagd till kyrkan och träffade prästen som den äldre mannen talat om. Och prästen kunde ge henne all den tröst hon behövde. Hennes moster gav henne senare Fader Piats bok, En själs historia. Hon blev då mycket förvånad när hon bläddrade genom boken och såg bilden av Louis Martin, Thérèses far. Hon ropade till: men det är ju den man jag mötte utanför Saint-Pierre och som gav mig råd. Det är bara ett av många fall. Er kära pappa gör gott på jorden med sin Thérèse, skriver syster Marie Stephanie från USA. Det andra vittnesbördet handlar om miraklet med Pietro Chiliro. Man kan ju säga att det är en slags kyrkans försiktighetsåtgärd att söka himmelsk bekräftelse innan hon salig förklarar eller helgon förklarar någon. Hon söker och hon behöver alltså ett mirakel. Det skedde i en italiensk familj i juni år 2001. Och det var Walter och Adele Chililo som fick ett barn vars lungor inte växte. Den lille Pietro kunde bara överleva
med hjälp av respirator. Läkarna kunde inte ge föräldrarna något hopp för pojken. Fader Antonio Sangalli föreslog då bön till Louis Auxilie. Han själv, hela familjen, sjukhuspersonalen och bönegrupper i församlingen började då be till Louis Auxilie. Svaret kom mycket snabbt. Pietro var snart fullständigt och mirakulöst botad. Idag är han en trevlig ung man som kommer till Lisieux med sin familj för att tacka sina föräldrar i himlen. En annan berättelse. Kyrkan har efter en lång och minutiös granskning av omständigheterna erkänt denna bestående förändring som ett underverk genom makarna Martin. Den 13 juli 2008. 150 år efter bröllopet meddelade kyrkan att saligförklaringen skulle offentliggöras den 18 oktober samma år. De som deltagit i Lisieux glömmer nog aldrig glädjen och stämningen med minst 15 000 personer närvarande från hela världen och en ceremoni som var både enkel och storslagen. Detta är också en viktig berättelse, inte sant? Personligen minns jag denna dag som en av de vackraste jag upplevt i mitt liv. Om jag får nämna det här. Jag kunde inte låta bli föreställa mig Louis och Jalie mitt ibland oss, rörda och nästan förvånade, när basilikan stod där framför oss, upplyst i klara färger och med en folkmassa som applåderade och sjöng av hela hjärtat. Skulle dessa vanliga arbetande människor, föräldrar som alla andra, under sin livstid kunnat tänka sig att kyrkan på jorden, för att inte tala om den i himlen, skulle kunna ge dem en sådan ära? Särskilt Zeli hade nog spärrat upp ögonen. Och det kanske har något att säga oss om den skönhet som gömmer sig i vårt enkla, ofta besvärliga vardagsliv. Mina kortvariga lidanden väger ju oändligt lätt mot den överväldigande eviga härlighet det bereder åt mig, säger ju skriften. Den dagen tyckte jag att jag kunde ana den ära som getts föräldrarna Martin. En ära som inte något annat än Guds härlighet. Och att också jag fick tacka Gud med dem. Så säger en av föräldrarna till Pietro Cilido. Ännu en berättelse. Och då handlar det om miraklet med Carmen. Den 15 oktober 2008 föddes en Carmen i hög vikt, mycket för tidigt i Valencia i Spanien. Komplikationer tillstötte omedelbart och Carmen drabbades av svåra hjärnblödningar. Pappan bad en karmel i närheten om bön.
Den 23 november föreföll Carmels tillstånd allvarligt och priorinnan i Carmel gav föräldrarna en bön till Louis och Zélie. Redan följande morgon verkade Carmels tillstånd till allas förvåning ha blivit bättre och i början av 2009 kunde hon återvända hem. Men hjärnblödningarna fortsatte och framtiden tycktes inte ge något hopp. Karmeliternas och familjens böneoffensiv fortsatte på nytt när Louis och Zélies reliker var på besök i regionen. Den 19 februari visade det sig i en undersökning att spåren av hjärnblödning hade försvunnit och att några neurologiska förändringar eller motoriska förändringar inte gick att upptäcka, vilket ingen hade kunnat förvänta sig. Idag är Carmen en helt frisk liten flicka. Hennes föräldrar gav följande vittnesbörd när miraklet erkändes som äkta den 18 mars 2015. De har skrivit följande ord. Nyheten om det saliga Louis och Zélie Martins helgonförklaring fyller oss med känslor av glädje och tacksamhet. Vi ser dem som våra familjemedlemmar sedan vi bett dem att be för oss inför Herren, att han i sin nåd ville göra vår dotter frisk. Paret Martin är ett exempel på en enhet i familjen som står på kärlekens grund och på respekten för barnen. Tack vare dem kan vi ge exempel på dessa värden för våra två barn.